Vad tycker du om Sundsvall efter en sån här spelning? Jättekul. Det är kul för första gången att kunna sjunga här på scen inför folk utan att ha något tävling i det. Utan bara kunna gå upp och visa att William är William och ha det skönt. Liksom. Så det är jättekul. Och vad är största skillnaden mellan en sån här grej och Idol-scenen och allt som hör till Idol? Nej, men jag tror det är liksom både inställningen och... Nej, men alltså bara att det inte är en tävling, tror jag. Att man kan gå upp och så kan man... Förut hade man i tävlingen hade man att säga, nu måste jag vara bättre än de andra hela tiden. Vilket är väldigt jobbigt, för det vill man egentligen inte, för det är både ens bästa vänner men också konkurrenter. Här kör det inte så. Nu kan vi bara ha kul och sjunga tillsammans och ha det skönt. Så det är nog den största skillnaden. Vad är planerna och drömmarna för 2019? Planerna är jättemånga. Tyvärr är mycket hemligt, men det kommer. Ät William Segerdahl, så är det bara att kolla mig på Instagram så kommer det snart. Nej, men det är allt mycket planerat som kommer komma snart. Och sen så... Det är så svårt att sätta tidsgrejer på i sånt här, i en sån här bransch. Men målet överlag med det här är att kunna vakna upp och inte känna att jag ska börja gå till jobbet. Utan göra det jag gillar och så kommer resten sen.